Jakob, hänger med. Är det då? Kom igen nu, vi drar då! Där är vi igång med tredje och sista matchen för idag. Bra Alexander och Ove! Hej Isak! Kom igen Isak, kom igen med på! Och det gäller inte bara för Helene Lund utan helt och hållet. Det börjar lugna ner sig här. Och det är alltså Helene Lund gul som vi ser i de orangea tröjorna. Och i de vinröda tröjorna har vi motståndarlaget SPF Nord gul som har hörna. Ja, vad nära. Solen skiner. Klockan är alltså 5 på eftermiddagen. Solen skiner fortfarande. Och det är alltså mitten av september. Så det är fantastiskt. Sommarväder alltså. Det är den 14 september för att vara exakt. Lördag. Bra Alex! Jättebra! Härlig dag. Bra Isak! Helene Lund vann den första matchen idag. Och spelar oavgjort den andra. Nu är det tredje och sista. De har bytt planer. Som ni kanske ser, det är en annan plan här. Inga stängsel här för så att åker bollarna ut så får man springa och hämta dem. Kom igen, Viktor och Alex kommer ut. Viktor och Alex kommer ut. Viktor och Alex kommer ut. Jag är bara med Evin nu. Ja, förlåt. Isak! Det är alltså Sollentuna femman som är i kuppen. I så många sådana här dagar kvar nu på det här året. Jakob P! Jakob P! Du är back! Ja, vi har haft verkligen tur med vädret idag. Ja, redan då. Precis. Den här defensiva mitten. Ja, ja. Upp, upp, upp! Edvin och Alex, upp och hoppa du! Jättebra! Som vanligt, 20 minuter, en match, en enda halvlek. Bra Edvin! Alex i mitten! Oj, oj. Det gjorde lite ont kanske. Ja, han får målvakten få keps här. Det är solen i ögonen verkligen. Frispark här, farligt läge. Skjut den rakt i mål Edvin! Jag borde ha en mur här. Skjut den i mål! Han gick rakt på försvaren. Som tur var. En enmansmur. Jag kapar den! Ja! Frispark! Bra! Gå, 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 gå Alex! Gå Alex!
Hoppa killar, hoppa killar. Det är en läge här. Ja, bra försök. Lyfte Jakob. Det där gör ju skit. Nej, har ju skadat. Båda två skulle gå in och bryta. Matchen är igång igen. En kast. Oh. Bortskott. Upp, upp, upp! Kom igen, kom igen, kom igen! Det är en. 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 Det är alltså i Alex Skinnaråsen i Älstanäs. Sollentuna kommun. Första gången vi är här. Aldrig spelat här förut. Det var en trevlig upplevelse. Oj. Bra målvakt. Upp man bara. Aj, aj, aj. Det verkar vara all right. Lite tuff match här. Alex och Edvin, kom. Viktor och Isak, ni går upp som forwards. Du, Jakob, ta upp den. Tack, Lina. Bra jobbat, Alex. Bra, bra sätt, Jakob. Kom igen och möt lite grann. Bra, jättebra. Bra där! Kom igen, Jakob. Är det straff? Du räddar den här! För Helena Lund. Isak ska slå straffen. Jakob! Var beredd att rensa bort kulturen. Kom igen! Kom igen, Noel! Värst stort läge här. Vi gör 1-0. Oj, oj, oj. Nära också. Ska vi se. Man satsar på styrka eller placering. Ja! Den satt. Satsa på placering. Och det är 1-0 till Helena Lund. Kom igen killar! Upp på mitten! Vänd det här nu! Isak och Viktor. Ni ger inte upp! Kom igen! Isak! Ni är forward! Jakob och Jakob är forward! Isak, kom! Kom igen nu röda! Kom igen Jakob! Bra, kämpa nu. Bra. Släpp inte den. Kör. Kom igen röda. Bra Alex. Ja, det är bra. Det är bra killar, kom igen. Vad menar du? Bra motståndarna. Farligt här. Måste få ut bollen med. Bra. Bra Alex. Kom igen Jakob. På. Inte båda.
Ja, Alexander, den är din. Ja, kom igen, det är två stycken. Hej Alexander. Oj. Bra, bra brutet. Jättefin skog här bakom. Oj, oj, oj. Bra Noel, snabbt upp till Jakob. Spring! Bra spel, bar Jakob! Uppåt Jakob! Ja, blåst. Alexander och Nove. Kom igen, Jakob och Jakob! Jakob och Jakob, kom igen! Isak, vi lade nu. Alex och Edvin. Det är lite hård match. Frispark. Nej, uppkast. Ha, snygg dribbling. Måste få ut bollen där. Isak! Edvin! Hörna! Farligt, farligt. Får försvara. Backar! Oj, oj. Bra, Viktor! Bra, Viktor! Upp du, Alex, upp! Kör, Alexander! Kom igen, Alex! Kör, Edvin! Framåt! Alex, framåt! Alex, kom igen nu! Kom igen nu. Oh, ja, bra, Edvin! Jättebra! Rädd, Alex! Okej, okay, jag får se, Alex! Alex, jag får komma, Alex! Kom här får du vatten! Jättebra, Sela! Det här är min. In framför mål, Isak. In framför mål. Bra, ja. Bra, Isak. Alex, bra. Oj. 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 Bort med bollen. Bra, Jakob. Oj, oj, oj. Nu är det tempo. Bra! Bra killar! Jättebra spelar! Bra Jakob! Oj, oj, oj. Det var stor chans. Bra! Bra spela killar! Åh, det är snyggt. 2-0. Det är Lennon Lund. Snyggt mål faktiskt. Jättebra position Jakob där! Alex, kom så du. Är du med Alex? Bra, då hoppar du. Ärlig. Nej, 2-0. 2-0. Ja, 2-0. Ja, kolla, jättebra mitten där. Det står väl 2-0. Bra hemåt Jakob! Bra Jakob! Snyggt Kevin! Bra kämpat! Den där killen, han fick det.
Bra Jakob, jättebra. Ja, det var bra. Markera varsin nu. Jättebra killar. Jättebra. Härligt Isak. Bra kämpa. Bra. Bra, strike. Nej, inte det. Ah, den stod. Bra Jakob. Ja, duktig på huvudet. Bra, spring då! Tryck upp Isak! Bra också! Stanna Edvin! Stanna Edvin! Mer försvar! Kom igen Jakob! Tryck ut honom där, bra! Bra Edvin! Bra Edvin, bra! Bra killar! Stanna där Jakob! Bra kämpat Jakob! Är du beredd Alex? Ja. Känns det bra? Nu har vi inte kvar. Ja, precis. Nu får du köpa den. Ska byta så fort du får en egen boll. Oj. Bra. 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 Kan man verkligen säga skjuta bort bollen. Jakob, ni är forwards nu. Jakob, P. Vi är beredda och markerar. Jakob P stannar lite högre upp. Jakob J kom hem. Beredd att följa med bollen nu Jakob. Hårt coachade. Bra Jakob. Papporna skriker och mamma gråter. Duktig han är Isak va? Gud vad duktig han har blivit nu. Bra lagarbete. Bra Noel! Gå på killar! Ja! Peta på den och kom förbi. Upp med den, bra! Kom igen Jakob! Nej. Nu Jakob! Jättebra killar! Bra passning! Försökte dribbla bort målvakten och skjuta. Viktor, du är back. Bra! Bra Viktor, kom igen Jakob. Bra! En på bollen! Bra Viktor, ditt inkast, kom igen. Viktor, kasta framåt, Jakob stick mot mål, mot mål! Ajajajaj. Jakob! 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 Jag och Viktor! En måste hålla kvar på de här två så här. Även om det är en. Men han failar ju också! Det är helt nära! Ja, jag vet inte. Jag har riktigt trött. Men det är bra att kolla hur det är med motståndaren. Måste han göra. Det gör man, vet du. Viktor, djupa! Kom igen Jakob, på med kroppen. Rädda Jakob! Nej, kom igen nu! Jakob och Jakob, kom tuff match, fysisk. Bra, kämpa. Bra, där har du turbovatten. Bara fylla på. Ja. Och ni är trött, alla är tror jag trötta nu. Så gör det liksom. Bra Jakob, bra att spela. Fisberg. Låt Viktor ta oss, går ni in framför mål. Kom igen nu. Isak är där. Upp mer Edvin också. Edvin. Bra skott Alex. Direkt på mål. Bra, stanna där. Stanna lite Isak, stanna hemma lite. Kolla där, du har en kille bakom. Edvin, var beredd nu. In också Edvin. Edvin uppåt. Edvin. Bra hörna. Ja! Bra Alex. Himmel en till. Kom igen killar. Ett mål till. Reducerat. Hem Viktor. Nu har en spräck nollan. Full fart framåt nu killar. Kom Micke, igen. Micke, grattis. Full fart framåt. Edvin stannar, alla tre framåt. Kör Viktor. Natt Noel.
Upp, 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 gas, Noel! Noel, upp, upp, upp! Kom igen, Viktor, uppåt också! Kör, Viktor! Fram till Isak, kom igen nu! Isak, om du kan! Det är bra, Viktor, jättebra kämpat! Kör, Isak, Isak tar! Bra, Alex! Kom igen, Alex! Kör, Isak, kör, kör! Stick också bred, Edvin, köra framåt, bra! Isak framåt! Ja, det är bra. Aj! Jakob! Kom igen, Alex! Bra jobbat, Isak! Bra, Edvin! På, killar! Kom igen, Alex! På! Framåt nu! Bara full fart framåt! Är ni på när Jakob? Bra, Alex! Jag har en kvittering. Kom igen, Alex! Bra, Viktor! Kom igen! Bra! Det är din Edvin, kom igen! Det är din Edvin! Bra! Kom igen Isak! Gå på skott! Edvin, följ med uppåt! Driv på, kom igen Alex! Bra Alex, hjälp till Isak, bra! Isak tar snabbt! Aj! Det här matchen slut. Jättebra Noah! Det börjar 2-1. Till Helena Lund, gul. Jättebra spelare! Mot SPF Nord, gul. Lite tjockare gräs på den här sidan av planen. Konstgräs alltså. Kom igen. Nu ska ni ställa upp. Ställ upp. Jag kommer hålla på Noahs axlar så ställer upp igen. Kevin var lagkapten den här matchen. Och det är jättebra att det blåser också. När det händer och slår lite bättre de lär sig. Jättebra. Tack så mycket. Det var sista matchen för idag. Johan Nilsson heter jag. Tackar för mig. Från ett utsålt Skinnaråsen i Bollstanäs i Sollentuna kommun. Sista matchen för idag. Och vi återkommer om det blir några fler Sollentuna femman här. Vi avslutar med en liten vy här över området. Så flera planer. Men nu börjar det lugna ner sig lite. Klockan är 5:30 snart. En härligt mysig sommarkväll fast det är mitten av september. Sommarväder ska jag säga. Här ser vi bil, solen skiner. Jag tackar för mig. En underbar dag både vädermässigt och fotbollsmässigt. Ingen förlust för Helena Lund. De vann 2 matcher, en oavgjord. Jag återkommer om det blir dags nästa gång. Tackar för mig härifrån. Adjö.